Med Jesus vill jag fara på livsens färd i lag. Gud, låt ensam förvara allt till min döjandag. Det är min högsta ära, det är min största ros, hans fylgesvein och vara, och vandra i hans ljus. Då önskar vi välkommen till Ord och Toner, onsdag 19 august. Som ni kan se, det är sommar, det är grönt, det är varmt och det är gott, väldigt gott. Så vet jag att august är sista sommarmånaden. De flesta har avslutat ferien, hösten och gärna en travel vardag står för dörren. Och i år har ju våren, som vi vet, varit speciell och för många också tuff på grund av pandemin som härjar i världen. Därför var det extra gott kanske i år med lite några ukars ferie. Många av oss var lite sliten. Dessvärre har de sista dagarna varit präglade av några nyheter vi inte lika så gott. Och som gör oss bekymret och kanske också lite rädda. Efter lång tids nedgång så stiger smittetalen igen. Vi hade förväntat lite uppgång nu på sensommaren. Men det har kommit i större grad än vi likar. Och tanken på nya strängare tiltak, det skrämmer faktiskt många av oss. Vi kan göra det vi kan med att ta vår del av ansvaret, överhålla regler och så vidare. Och det behöver vi göra. Samtidigt är det mesta utanför kontroll. Utanför vår kontroll. Slik är det att vara människa. Vi har inte full kontroll i detta livet. Per Gynt mötte Bøygen som sa gå utenom när han mötte utfordringar som har føltes uavkommelige. Och det kan vara fristende att göra det, gå utenom. Men det är ingen farbar väg. Så vad då? Hans Dur sang nettopp, med Jesus vill jag fara. Med Jesus vill jag fara. Vi tror inte på en Gud som lär oss undgå alla utfordringar och problem. Også vi som tror møter utfordringer som innimellom kan virke uoverkommelige og alt for stor. Da er denne sangen veldig fin å ta med seg inn i den usikre hverdagen som venter på oss. Vi er ikke skjermet for problemer og utfordringer. Det kan være at tidene foran oss blir tøff på mange måter, men vi går ikke alene. Vi er elsket av Gud uansett hvordan de ytre omstendighetene rundt oss er. Og Jesus, som er Guds egen sønn, han går sammen med oss. I en annen sang heter det, tett ved siden mi går Jesus. Han vil alltid være der. Han går sammen med oss, ikke utenom utfordringene, men gjennom dem. Vi kan hvile i Guds nåde og i hans armer i hverdagslivet vårt. Og vi kan være befriende ærlige overfor Gud. Han tåler vår frykt, vårt sinne, vår uro i alle følelsene våre. Takk, gode Gud, for at du går sammen med oss, uansett hvordan vi har det. Gud, når jeg er trøtt, vær du min ro. Når jeg snubler, vær du min støtte. Når dagen går mot kveld, gi meg din fred. Og ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren har sitt ansikt lys over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn mot deg og gi deg sin fred. Amen. Min Jesus, sanningsstjärna, lys upp min mörke väg. Mitt hjärta vill så gärna få fylla efter dig. Du lyser än i värdi som för från Betlehem. Vær du mitt ljus på färd till heim med dig jeg kjem.